Han drar åt helvete, vilken brutta. Satan, vilken jävla bumare. Ja, men inte hon. Ärt gärna hon. Nu vänta, vadå? Ja. Ah. Säg det här, Bill. Tjenare, brudar. Ja, man ska väl hälsa på grannarna sina. Tjena. Jasmin. Leif. Tjena. Hello. Linda. Leif. Oh, fint. Ja. Vad har ni för planer ikväll då? Vi tänkte ha lite grillfest. Ja, ah, vad kul. Jag och brorsan tänkte också ha lite korvgrillarfest. Eller ja, fest. Så att... Ja, vi kanske ska slå ihop våra korvar och köra lite ihop. Nej, tack. Jag tror att vi klarar oss. Alltså, min brorsa och hans kompisar kommer snart så... Jag tror att det blir lite trångt på grillen. Ja, fast vi har ju en egen grill så att det går ju ganska bra ändå. Mm, fast, ja, nej tack. Och om du ursäktar så ska vi prata lite privat nu så... Ja, ja tack.